Oh,
Nu går jag i sås. Nu är det helt uppe så att jag inte har någon hjälp där. Så nu är det hårt med honom. Det är hårt med honom. Det är så mycket. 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 Oh shit, this is a bad thing. It's too good. Oh, hi, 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 hi. Det är det. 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 Det är det